trodde du hade slutat. Hej, Max. Hallå, Sofie. Hur är det med dig? Har du haft en bra sommar? Jag har haft en helt fantastisk sommar. Wow. Vi har alltså den glädjande nyheten. Ny vd för Lund och Lagerstedt, Sofie Rydman. Vad är det som händer? Det hade ju ändå aldrig funkat mellan oss. För du blev ju chef, eller? Ja, men precis. Vad heter jag? Filip. Jag är sensitivitetskonsult här på förlaget. Och mitt jobb är att jobba med er värdegrund. Mm. Absolut. Förlaget har precis knutit Vivian Ivarsen till sitt stall. Ett gott råd bara. Ligg inte med Vivian. Ja, vi har ett stort problem. Ända sen du började på förlaget så har det känts underbart att gå till jobbet. Det här är Sofie. Hej. Han tycker väl om att låtsas med han kan. Jag känner mig plötsligt lite illamående. Du är så jävla konstig, Sofie. Får fan styr upp ditt liv, det är bara det jag säger. Det räcker. Pappa, vad har du gjort? Förlåt. Jag trodde att du hatar mig. Alltid så. Som om jag hör det. Inte igen. Till fan! Vilken bra dag!